Om 10 minuter blir det kulturnyheter här i ettan. Dessförinnan, Rapport. Anlagd brand i Landskrona varuhus ikväll. Boende i intilliggande hus evakuerade. Branden är ännu inte under kontroll. Nej, men gud. Och hon vann bragdmedaljen efter skrällen i cykel-VM. Och han gör den svenska musikjournalistiken bättre. Alldeles gratis. Hej och välkommen till Rapport. Varuhuset Åhléns i Landskrona totalförstördes vid en kraftig brand ikväll. Och räddningstjänsten kämpar fortfarande med att få elden under kontroll. 150 personer har evakuerats från intilliggande hus och delar av centrum har spärrats av. Branden bröt ut strax efter 18 i det hus som inrymmer både Åhléns och Hemköp i centrala Landskrona. Och elden fick snabbt fäste. Ingen skadades, men byggnaden gick inte att rädda. Ja, det blev en totalskada på hela varuhuset. Ni har evakuerat all personal, alla kunder tidigare idag? De utrymde själv i tidigt skede när vi kom hit, så att det ska ha fungerat bra. Ett gnistregn föll över hus kring brandplatsen. Omkringboende evakuerades och delar av centrum spärrades av på grund av risken för spridning. Boende i Landskrona uppmanades hålla fönster och ventilation stängda. Brandorsaken är ännu inte klarlagd, men enligt räddningsledningen ligger det nära till hands att tro att branden var anlagd eftersom det har varit ett par småbränder i kläder på varuhuset under de senaste dagarna. Reporterinslaget var också Helena Pettersen Schön. Den turkiska utrikesministern Yasar Yakis sa nu ikväll att NATO-landet Turkiet är redo att upplåta sina flygbaser för amerikanskt stridsflyg om det blir ett militärt angrepp på Irak. Den turkiska ministern gjorde uttalandet vid en presskonferens i Ankara efter ett möte med sin brittiske kollega Jack Straw. Danmarks justitiedepartement beslutade idag att släppa den tjechenske separatistledaren Ahmed Sakayev. Rysslands justitieminister Yuri Chaika menar att politiska motiv vägt starkare än legala aspekter i det danska beslutet. EU-kommissionen svartlistade idag 66 fartyg som struntar i säkerheten. Listan är ett resultat av oljekatastrofen med fartyget Prestige för 2 veckor sedan utanför Spaniens kust. EU-kommissionen svartlistade idag 66 handelsfartyg som man vill bannlysa från EUs vatten. Fartygen som kommer framförallt från Turkiet, Västindien och Kambodja stoppats en eller flera gånger i europeiska hamnar för att säkerheten varit för dålig. Den svarta listan ska sätta press på slappa flaggstater och skumma redare att följa de regler som finns. Ja, vi tycker det är bra att man ser till att kvalitetstonnage gynnas och att man pekar på det tonnage som är dåligt på den internationella sjöfartsmarknaden. EU-kommissionen uppmanar också medlemsländerna att snabbare införa de nya tuffare EU-reglerna. Kontrollerna är till exempel fortfarande för dåliga. Man vill också förbjuda transporter av tjock eldningsolja på undermåliga fartyg. Den typ av olja som nu dödat minst 15 000 sjöfåglar i Spanien. Och klumpar av olja har spolats i land på en sträcka på närmare 1 mil längs Gotlands östra kust. Enligt räddningstjänsten är ungefär 1 ton olja som flutit i land norr om Djurgården. Miljöminister Lena Sommestad sa idag att Sverige förbereder att ensidigt förklara Östersjön som ett särskilt känsligt havsområde. Idag avdelade Svenska Dagbladet ut sitt bragdguld för 78:e gången. För sensationellt VM-guld, taktisk kyla och het vilja i ett pressat läge så har Susanne Ljungskog utsetts till årets bragdmedaljör. 26-åriga cyklisten Susanne Ljungskog gjorde onekligen en verklig bragd när hon tog guld i linjeloppet i VM i Belgien i oktober. Hennes glädje över guldet var förstås gränslös och bragdguldet idag betyder förstås också mycket. Jag hade ju lite puls innan kan jag säga innan de klargjorde det, men han från Svenska Dagbladet, han kom med blommor och gjorde sig beredd, så då fick man sina föraningar att det här kan nog bli någonting, så att jag var väl lite förberedd kanske. Nästan 11 000 åskådare i Skandinavium i Göteborg ikväll, där Djurgården dominerade den första perioden och där Frölunda i helrött gjorde målen i den andra. Jonas Jonsson, 19 sekunder in i mittperioden, 1-0 till Frölunda, serieledande Frölunda. Jonsson blev tvåmålsskytt. 6:40 in i mittperioden kom andra målet, sedan Alexander Sten vunnit en tackling och Peter Ström spelat fram.
Djurgården fick utdelning vid ett enda tillfälle i powerplay. Niklas Kronvall. Men serieledarna Frölunda vann med 2-1. Matchvinnare Jonas Jonsson och målvakten Henrik Lundqvist som var strålande när Djurgården ofta dominerade och imponerade. Resultat från kvällens omgång. Brynäs Malmö 6-5. Frölunda Djurgården 2-1. HV 71 Leksand 4-5 efter sudden death. Linköping Färjestad 6-3. Luleå Modo 5-1. Och Timrå Södertälje 3-1. På Grönland stängs vallokalerna nu efter midnatt. Närmare 40 000 röstberättigade grönländare kan välja parlament eller landsting i det viktigaste valet sedan självstyre infördes på Grönland. Om socialdemokratiska Siumut förlorar regeringsmakten kan det innebära att partier som vill ha självständighet från Danmark kommer till makten. Så Sverige igen. En del cancertumörer har egna stamceller som är nästan omöjliga att oskadliggöra. Det kan till viss del förklara varför till exempel bröstcancer har en tendens att komma tillbaka efter en till synes framgångsrik behandling. Det visar ny svensk forskning. Tumörstamceller har lokaliserats hos leukemipatienter och finns sannolikt kopplad till bröstcancer. Och så där finns det starka tecken på att det kan vara så att bröstcancer både kan utgå från väldigt tidiga celler, kanske tillsvarande stamceller, men oavsett att de har sina egna stamceller. Tumörstamcellerna har en speciell egenskap. De är nästan okänsliga för cellgifter. Läkemedlen passerar in i cellen och pumpas omedelbart ut igen. Det gör att alternativa behandlingsmetoder måste utvecklas på sikt. En enda tumörstamcell kan orsaka återfall i cancer. Vi står inför väldiga utmaningar, säger forskarna i Lund. Fler hälsonyheter. Nyfödda barns födelsevikt har ökat markant de senaste 15 åren. Forskarna vet inte med säkerhet vad det beror på, men en sak är säker. De medicinska riskerna blir större för såväl barn som mammor. Det blir inga flytande bostadsplattformar för flyktingar. Det beslutade Migrationsverket idag. Anledningen är att det blir för dyrt. Istället får nya asylsökande bo i verkets befintliga anläggningar. På 3 år har en hemsida med dagliga skivrecensioner lyckats med konststycket att varje månad locka till sig hundratusentals besökare. Och de nya skribenterna jobbar ideellt med att förbättra svensk musikjournalistik. En bra skiva, ja. Jag skulle säga att det som utmärker en bra skiva är att den är bra från start till mål. Att det inte finns en massa utfyllnad på den. Så att personligen så tycker jag att en bra skiva är en halvtimme lång ungefär. Året var 1999 och den svenska musikjournalistiken var bedrövlig. Ja, det tyckte i alla fall Patrik Hamberg som tillsammans med 8 kompisar startade hemsidan dagensskiva.com. Sedan dess har sidan vuxit lavinartat och bara i november hade man omkring 160 000 besök. Man vet att varje dag så finns det en ny recension, så att det är nog det som gör det. Vad skiljer er från era konkurrenter? Den största skillnaden är nog att vi interagerar med våra läsare. Vid sidan av sitt ordinarie jobb som webbredaktör på Örebro universitet så ägnar Patrik en timme om dagen åt dagensskiva.com. Och alla på hemsidan jobbar ideellt. Vår främsta drivkraft är kärleken till musik och kärleken till att skriva. Det är 9 personer som tycker att det är otroligt roligt att skriva. Mera kultur. Moderna Tider, Månadsjournalen och Darling. 3 kulturtidningar som lagts ner i år. Allt färre stora förlag anser sig ha råd med kvalitetsjournalistik. Detta samtidigt som journalistpriset hyllar de genomarbetade reportagen. Chefredaktörer och direktörer applåderade något som de allt mer sällan lägger ut. Jag är ganska pessimistisk. Därför att den här typen av journalistik kostar tid och pengar. Och det är allt färre beredda att ge. Mer i kulturnyheterna alldeles strax. Så marknadsnoteringarna, Stockholmsbörsen fortsätter att backa och vid stängning hade SAX-index stannat på -2%. Även i New York gick börserna bakåt. Dow Jones föll med 1,4% och Nasdaq med 2,4%. Ja, Per, backar det även i Sverige när det gäller temperaturerna? Ja, vädernoteringarna sjunkande för temperaturen ganska oförändrat i övrigt. För det är gråmulet väder även under morgondagen. Mestadels uppehåll, lite lätt snö här och var och i Sydsverige. Södra Götaland kommer in lite splittrat regn eller blötsnö. Och det är någon plusgrad längst ner söder.
annars minusgrader. Och längst upp i norr cirka 15 minus, lokalt kanske lite kallare. Och sen framåt torsdagen, inte några större förändringar utan det är mest gråmulet. Men i stort sett uppehåll och aningens då kallare. Grå. Mm. Tack för det. Mm. Mer om bragguldet och stamceller hittar du på svt.se/nyheter. Tack för ikväll.